dedo. Puta. Ai, já ficou bom. Ai, sus. Papá, me too. Well, I'm gonna take it up as a one. That is a wall for banking that. You definitely find him in me. Det är inte många att ta också. Jag har inte fått någonting. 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 Kötti stark. Kötta? Du får bara flytta lite. This family like green. Jag gillar mest med green. Eller hår? Ja. Jag gillar mest med green. Like and subscribe. Like a subscribe for us. Mm. Can you say your hands? Natalie, you're talking all the good food. Natalie, you're holding. You're talking all the good food. Huh? How's she good? Today is Friday. Men nu kan du ge mina potatis. Jag ska dina? Ja. Sorry. Jag har långt hår här uppe och sen kommer det ner en gång till. Vad sa du? Jag pratar med min far. Och jag bad till mig för att... Titta, Elvis! Oj, kanske du ska tända lampan lite kring. Jag kan. Därför jag vet vilka lampan. Ska du tända lampan? Varför ska du tända lampan? Det är en som är sönder. Mamma, det är en som är sönder. Aj, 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 där. Varför ska du kan fixa sig hela lampan när du så? Lyssna. Vad vill du ha hans? Det är inte så ljus här inne. Rätt. Jag kan göra mig på den här läggen. Jaha, så du har en kaka på mig. Åh, jag gjorde det på tåtis. Har du inte rätt eller? Ha? Jo. Va? Jag håller på här. Han undrar varför han ska tända lampan när det är så ljust. Ja, det är väl samma att det inte är så ljus här inne. Inte. Det blir snart ett dag, Emil. Herregud, jag redan svarar dig. Vad får du med dig då? Men jag har ingen lampa rätt här. Jag har med för jag var så kallad korv med mamma med chili. Chili korv. Det är därför till dig chili. Mamma, jag har med chili korv. Du hör chili med. Chili korv. Det är korv. Jag har korv. Ja, men det var det chili den här eller har? Ingen aning. Måste jag hitta? Hitta chili direkt. Jag tycker att jag får barn.
Natalia är den första. Jag tycker att hon är... Nej! Nej, Natalie! Ge den till mig. Det är ju en katastrof, eller? Ja. Det är väl ingen katastrof om man får en DBA-sås där? Nej, jag tänker att hon tar så mycket så är det slut. Vem ska ha mer då? Nu tar den svaga. Det märks att barnen har tittat på det här tv, för det är inte volym 8 längre. Nej. Mm. De är döda på våra barn. Ja. Fattar inte. Ja.
Vad är det här? Nej, men jag vet inte, när jag tittar på min sida, jag hör inte att det är den som är Tagaytay. Och den är... Men det är bra. Ja, men det här låter som har varit bra utrett. Det gör det ju. Jag låter högre än TV då. Det var slut. Tyder du det här? Tyder du det jättehögt eller? Mm. Du säger ju att Nathalie gör det. Nej.
äter upp kött och mat och allt lika. Det är labbafilm, eller? Ja. Labbafilm? Ja. Att det är fusch. Oväsen här då. Det är fastnat på den där. Jag ska se. Pappa, kom och bort den. Ja, gud. Det är ju larvar. Ja, larvar. Jag menar, det är inte alls. Larvas. Larven, sluta larva. Du larvar för mycket. Nej, jo. Larven slutar larva för du larvar så mycket. Men jag larvar som salta. Pappa, är det där inget? Är det inget? Jag är rabat. Ät nu salta. Det är uppe i potatis. Jag vill inte ha mer. Det är fresh potatis. Ja. Ja. Gott är fresh potatis. Godast potatisen jag har sett. Jag har inte sett någon dricka. Jag har aldrig druckit. Du har druckit massor med dricka. Ja. Ja, jag fick inte två glas. Ja. Och då är det en glas. Nej, två. Men jag vet hur. Det här är... Men inte ända. Jo, närmare. Närmare är Jakob. Sluta nu! Tänker du hålla still i glas, så är det? Men pappa, kan du ihåg en gång när du hade kor? Pappa, hallå? Mamma? Kan du ihåg du lägger... Mamma, kan du ihåg när pappa lägger i sån här spray som är annars kört? Då börjar jag dra bort den. Toko baba. Ja. Hans. Tako. Ja, då tako. Men då vi drev dem när vi var på. Ja, jag drev dem. Läs. Du är tako. Då var det tako hela tiden. Lätt. Dam. Da. Food. Läs da food. Test. Maten tysta mun. Maten tysta mun. Ja, du menar. Du behöver inte äta mera, jag. Om du känner dig proppmätt så behöver du inte äta mera. Ja, men hon vill ha den där korven, så. Men tyvärr, det finns ingen korv att träna på dig. Här är det där. Min, jag vill inte dricka någon. Nej, inte den! Mamma, Natalie kan få min, därför jag vill inte dricka någon. Inte jag heller.
For tomorrow, breakfast. My Osawa go for diet, so we don't finish yet. Go for Thai, yeah. Titta, Mario. Oh, I saw.
två, tre. Jag vill göra det.